Det var en gång en jul för länge sedan, då man fortfarande kunde se fattiga esteter gå runt på gatorna. På den tiden var det ingen skam att vara estet, så fisförnämnda orgelmusikanter och avsikomna snabbmatsarbetare behövde inte hålla sig borta från allmänhetens åsyn, utan strövade fritt omkring hit och dit på gata och torg. Det är den 22 december och på ett litet läroverk väster om Vättern infinner sig Carl Bertil Hjortsson tillsammans med sin far Lyko. Lyko är överste prorektor på ett av Svea kungarikets finaste universitorium och är en mycket svulstig stor herre med rödbrusig humor liksom ansiktston. Han har därmed en mycket god inkomst och finns högst upp på den svenska taxeringskalendern av högavlönade personer. Carl Bertil Hjortsson, till skillnad från sin högaktade far, är däremot, ännu i början av vår berättelse, enbart en tvåbent besvikelse med yvigt, okammat och ovårdat hår. Trots betyg lika djupt sjunkna som Marianegraven och med ett intellekt likvärdigt en gammal ost så... så såg framtiden ändå en liten gnutta... stor gnutta ljus ut för Lykos duktige son Carl Bertil Hjortsson. Lyko har tagit med sig sin son på en studieresa för att studera hur man inte ska sköta sin skola. Han förväntar sig att hans inte, fast ändå inte intelligente son Carl Bertil Hjortsson en dag ska överta sin faders position som överklassprorektor. De får en rundvandring på det lilla läroverket och Lyko beskyller och visar sin son dessa fattiga esteter som enligt honom själv valt att fördärva sitt framtida levande genom att satsa på konstflum och musiktrams. Väl hemma igen så bjuder Carl Bertils ömma moder, prorektor Lykos hustru, på gräddstakad trana med blomkålsbesvär i farvatten. En rätt som sådana penninglösa esteter och annat drabbel aldrig någonsin kommer att råd att förtära. I bordet sitter de tre familjemedlemmarna
och lilla syster Olga. Vi lyssnar på Lykos egenpreparerade monolog om varför småskaliga läroverk inte borde vara existensberättigande. Att de där individerna har mage att kalla sig själva lärare. Det begrips inte mig. Och skolan. Det ska vi inte ens börja prata om. Vilket skämt. Vilket jubelskämt. Det var det. Men Carl Bertil. Du var med att en välartad son idag. Du lyckades hålla dig i kragen ändå när vi var på den där dumma skolan. Visst var du, Carl Bertil, min gode son. Sa den aningen hetlevrade Lyko. Eller hur? Carl Bertil zonade ut och tänkte tillbaka på dagens besök. Han funderade självklart om hur ett samhälle utan kultur, utan konst och musik och allt därtill skulle se ut. Utan dessa fattiga esteter, vilka skulle då förse prorektor Lykos kusin, biografdirektören H.J. Olsson med den senaste Disney-dyngan av harmlösa biografrullar av ogenomtänkta 5-miljoners fiaskon? Utan dessa fattiga esteter, vilka skulle då fylla radioapparaterna med den senaste blaskan av K-pop, stenhård dödsmetall och andra kaosartade instrumentala sammandrabbningar? Eller för den delen beprydda all världens väggar hemma hos rikemansfolket med lyckosamma olyckshändelser bestående av extremt högprisad färgkladd. Överdrev kanske inte hans far en aning. Carl Bertil blir avbruten i dessa viktiga tankar av sin far som vänder sig frågande mot honom högaktat. Va? Jag hörde inte. Precis som jag trodde, Carl Bertil. Du är mig en välartad son. Då ansvarar du fullständigt för morgondagens leverans som jag så noggrant beskrev för dig precis. Va? Hörde du inte vad jag sa, pojk? Nej. Sa Carl Bertil, som ju hade tänkt på kulturrelaterade frågeställningar. Satt och drömde dig bort nu igen, Carl Bertil. Vad tänkte du på för trevligt då? Carl Bertil kollade upp och harklade sig för att inleda sin kulturfokuserade tes. Det har jag glömt. Sa Carl Bertil som valde att berätta för föräldrarna vid ett annat tillfälle, hoppas vi. Gällande den där leveransen, Lyko. Ja, just det. Självfallet ska Carl Bertil få sin välförtjänta betalning för morgondagens arbete. Eller hur? Herr Lyko och Hjalmar Hjortrum var mycket noggrann med utbetalad ersättning, vare sig son eller arbetsmyra. Detta då han hörde till dem som tror att alla som frivilligt gav bort någonting var kommunister. Natten rullade in och övergick till morgon. Det var nu dagen för i dopparedagen. Carl Bertil Hjortrums ömma moder hade varit uppe sedan klockan 3 på morgonen för att försöka komma på varför hon klivit upp så tidigt. Och i avsaknad av svar stressat av sig sin allahanda husmoderskonster. Hon klev nu in, många timmar senare, i Carl Bertil Hjortrums rum för att ge honom frukost på sängen. God morgon, Carl Bertil! Här kommer jag med lite god frukost. Jag hoppas att dagen ska fortsätta i all sin godhet nu när du ska läcka vuxen och jobba. Carl Bertils ömma moder tyckte synd om Carl Bertil Hjortron som tackat ja till att arbeta så nära in på självaste julafton. Ett väl utfört arbete ger en inre tillfredsställelse och är en grund varpå samhället vilar. Så det är okej, kär mor. Jo, visst är det väl så, Carl Bertil. Du är så klok, klipsk och kunnig. Vi ses vid julmiddagen.
Carl Bertil som hade läst innantill svepte i sig sin frukost och gick sedan ner till sin far som redan hade hunnit förse sig själv med julmiddagen. Mm. Ja. Kan du lukta på glöggen, pojke? Det smakar som himmelska högtiders höjdpunkt. Nu ska jag se till att du ska ta dig an dagens göromål. Du vet, det där arbetet som du fördärvade så välförtjänt igår. Så, ja. Nu ska jag ta och se till att ställa den där fördärvade bilnyckeln och bilen som jag har ställt någonstans. Kom inte på fråga, Lyko. Du har ju druckit glögg. Ja, just det. Herre Lyko Hjalmar Hjortsons lulliga tillstånd omöjliggjorde skjuts till jobbet för Carl Bertil. Eftersom hans ömma moder aldrig själv tagit körkort. Och lilla Olga, ja, hon var ju som hon var. Och därutom inte ens gammal nog för att köra bil. Så Carl Bertil Hjortsson får träska iväg till 6,9 km genom kölden till sin faders anläggning för skolmaterialproduktion. Carl Bertil tackade ju under gårdagen så godhjärtat ja till att ta arbetspasset utgivet av sin far. Det som ingen annan ville ha. Väl vid anläggningen jobbar han själv i några timmar med lastningen inför utkörningen av skolmaterialet till Svea rikes alla läroverk, anstalter och högskolor. Han kommer dock ihåg gårdagens tankeställare och tar sig för med att byta plats på de mer exklusiva skolmaterialen till de transportdon som kör ut till de mer lågstatushållande skolorna. Liksom Robin Hood så tänker han att... Carl Bertil! Det där var ju fel buss! Eller jag menar rätt buss, men du ska inte lasta in de rika lådorna där! Du ska ju råka inlasta de rika lådorna i den lågstatushållande bussen istället för den högavlöningshållande bussen! Men för helvete Carl Bertil, får du lyssna på mig för fan! Va? Men du lägger väl fel buss igen, va? Det kommer här, nu ska vi fan, för fan. Jävla Carl Bertil, jag ska så... Sluta upp med det här, lyssna på mig, nu ska jag fan. Sådär ja, nu blir det bättre, nu lägger han rätt va. Liksom Robin Hoods mantra tänkte alltså Carl Bertil att han skulle kunna ta från de rika och ge till de fattiga. Han själv ville ju också självfallet överlämna dessa välförvärmade föremål till dess nya ägare och framstå som den utomordentliga, godjättade exemplaret av människa som han själv var. Så han bestämde sig därför för att följa med i utkörningen. Hade du bra med mak? Bussen påbörjade sin resa med Carl Bertil som så godhjärtat valt att fånga med. De åker österut till den lilla slumstaden väster om Vättern, den lilla ort som Carl Bertil Hjortsson dagen innan besökt med sin kära fader. K-
kvällen rullar sakta in under turen och när chauffören och Karl-Bertil, som under bussfärden knutit starka band, kommer fram till det lilla läroverket har nattets barn insläppt den lilla bilen med sitt mörker. Välkommen ut, min pojk. Väl i sin nya utstyrsel så är Karl-Bertil Hjortsson nu redo att fullfölja det han var ämnad för, uppnå julandans nirvana. Liksom Robin Hood så har han nu Karl-Bertil kommit till sin kulminering, sin final form, och ska nu sprida glädje hos alla som tar emot hans fina Ho, ho, ho! Finns det några snälla esteter här? Mr. Santa, bring me some toys. Bring Merry Christmas to all girls and boys. And every night I'll go to sleep singing. Karl-Bertil Hjortsson spenderade över en timme på skolan med att dela ut de inslagna lyxiga premiumpaketen. Och ifall ni undrar så hade självfallet adresseringslapparna blivit övertäckta av oss, Karl-Bertil, tidigare under kvällen och ersätts av en liten god julhälsning från den röde tomten. Karl-Bertil gav nu ut paketen här och tvärs till alla på skolan, men enbart ett per person. Gammal som ung, pojke som flicka och allt det till. Han lät ingen utlämnas utan gav alla samma fantastiska inslagna förmögenhet. Dessa fattiga, familjelösa esteter var ju en grupp besynliga individer som tillhörde de som ansåg att julen var bara kapitalistisk propaganda, om den inte nu kom hemlevererad, fint inslagen gratis hem till dem. Han var sannolikt nattens sociala höjdpunkt. Den röde tomtehjälten och läroverkets egen kamratliga ängel som kommit från ingenstans för att förgylla deras tillvaro. Allt var det som det var menat. Det var fullbordat. Morgonen därpå vaknar Karl-Bertil utanför sitt hem in till vägen. Han hade nog på grund av allt sitt hjältemod och godhet från nattens bravader slumrat till på sin promenad hem. Och vem kan egentligen beskylla honom? Man blir trött av att vara den röde godhjärtade tomten. Hej pappa. Det var ju en herrans nåd att det kom fram. Ja, jag är oskadd. Det är tyst! Jag pratar inte om dig. Jag pratar om min leverans. Men... tyst! Jag ser på TV! Sa den sent uppesittande Lyko som zappade mellan aktiekanalerna och tog anteckningar, så som han alltid brukade göra. Karl-Bertil ryckte på axlarna och gick upp till sitt rum, kom till ro, la sig i sin säng och somnade. Bara för att 10 minuter senare blev väckt av sin ömma moder som kom intravande med en tidig julfrukost på sängen. God morgon och hiva i jol och Karl-Bertil. Här kommer jag med lite god julfrukost. Jag hörde av lyckot. Sista leveransen innan jul gick utomordentligt bra igår.
Ja, men så bra! Ta lite julgröt och kom ut sen. Så, vad kan vi göra imorgon? Sa Karl-Bertils ömma moder som sken som en sol. De saknar en leverans som skulle kommit i morse. Jaha, det var ju synd för dem. Tyst! Jag ser på TV! Det var droppen för Karl-Bertils ömma moder. Hennes finska rötter gjorde sitt. Och hon rör till. Leko, Hjalmar och Jotron! Det gäller din leverans, din dombom! Karl-Bertil Jotron såg sin far resa sig ur sin nedsuttna fåtölj och vända sig långsamt mot Karl-Bertils ömma moder. Vad sa du hade hänt, sa du? Leveransen, pojk. Den gick väl fram som den skulle, va? Jag vet inte. Jag tror inte det. Jag minns inte. Nu var goda råd dyra för Karl-Bertil. Lykos ansikte vred sig av vrede och han öppnar sin smulbeklädda käft för att ge Karl-Bertil Jotron sin livsutskällning. Fattar du vad du har gjort? Du kan åka in på anstalt för det här. Ja, precis vad jag hade tänkt att säga. Ja, god jul allt däremellan på dig med du. Ja, det är herr Jotron här, ja. Vad sa du att han gjorde, sa du? Är karln uppriktig med mig nu? Jaså? Jaså du, okej. Okay. Oj. Mm. Ja, tack. Jo, tack. Det ska jag ta och göra du. Ja, det ska jag göra. Ja, hej då. Adjö med dig. Vid Tors orakade skägg! Jag hörne en kommunist! Vid min barm! Utbrister Lyko och pekar mot sin son Karl-Bertil, som trots sitt vetande inombords om nattens händelser aldrig tidigare i sitt liv sett så konfunderad och förvirrad ut. Det var kamerakarim. Du vet han som brukar att syna nattens övervakningskameror. Han har identifierat dig, min utomordentliga urholkning till son. Han har sett dig byta plats på skolleveranserna och lagt dem i fel bussar. Nu har ju en hel leverans gått helt åt skogen! Nu var det hög tid för Karl-Bertil Jotron att förklara nattens händelser för sina föräldrar. Skulle sannligen förstå hans handlingar om de kunde inse det godhjärtade och omtänksfulla som kaoset han skapat resulterat i. Nå? Förklara det då, pojke! Jag vet inte vad jag ska säga. Men det vet jag. Nu är det husarrest som gäller för dig, lille Karl-Bertil Jotron. Föräldrarna förlät den lille... Nej, vänta här nu. Så här var det inte. Eller jag menar, trots det bittra nederlag Karl-Bertil Jotron fick, så visste han att segern ändå var vunnen. Karl-Bertil Jotron hade nu tid att spendera på sitt rum för att fundera ut sitt nästa drag. Ja, så var det. Det var sannerligen en god jul.
Låt oss nu avslutningsvis stanna upp och ställa oss några frågor. Hade icke Karl Bertils grymme faders hjärta veknat om han hade med egna ögon fått bevittna det hopp och glädje som hans son spridit ut över samhällets bottenskikt genom leveransutbyte den natten? Om han hade sett kantorspraktikanten Gunnar Björkhammar påbörja stämmandet av domkyrkans orgel med sina under natten givna stiftpennor i mahoganyträ, hade icke hans ögon mjuknat? Hade han kunnat framhärda i sin ilska om han fått kasta en blick i den medellösa Gunvor Antrosas ateljé där målarduken under morgonkvisten tilldelats 6 japanska redergummin avsett för yogatecknande till hennes moderna konstverk? Och hur skulle han kunna ha harmat i sitt innersta om han hade fått vara med när den ensamma halvtidspianisten Kadavra Päronpäron placerade sitt paket bestående av den kompletta samlingen av människans djupaste funderingar framför sin begagnade flygel efter ett 20 år i branschen genom en julklapp förvärvat en pianostol? Sådana frågor får vi aldrig veta svaret på. Flickorna niger, ja, de sitter och vansar.